skulle du ändå göra för att få optimal publicitet? Ja, jag skulle göra som Gunde Svan sa till, till Ingmar Bergman. Precis när Arne Hägerfors kom in här i torsdags på, när jag var nere på hos Bindefält. Fest där så stod vi i en hörna där, stackar Bo och jag och Jonas Åkerlund. Och jag hade precis sett Madonna-videon som han hade klippt tillsammans med Stefan Jarl i hans gamla klipprum som ligger under Roy Anderssons nya filmlokaler. Och då sa jag det till Åsa Klevland att om du inte tar den här Göran Persson kostymen som Paggan har lånat ut till Bosse Ringholm, då ska du få en stopp.